Hej, jag heter Johan Söderberg och är präst i Svenska kyrkan i Skövde. På söndag är det fjärde söndagen efter trefaldighet och temat är att inte döma. Och jag läser ur evangelietexten ur Lukas där Jesus säger så här. Kan väl en blind leda en blind? Ramlar de inte båda i gropen? Och varför ser du flisan in i broders öga när du inte ser bjälken i ditt eget? Hur kan du säga till din broder, låt mig ta bort flisan ur ditt öga när du inte ser bjälken i ditt eget? Hycklare, ta först bort bjälken ur ditt öga, då kan du se klart och ta bort flisan ur din broders. Vi är ungefär halvvägs i vårt kyrkoår. Gud, skaparen, har kommit oss till mötes på det mest fantastiska och oväntade sätt. Gud, fader, son, Jesus och ande, livgivaren. Men det gjorde han inte för att imponera och visa vem som bestämmer, utan en helt annan sak som vi läser i inledningsorden till dopgudstjänsten. Det står det så här. Gud vill att vi ska leva i gemenskap med honom. Och med varandra, måste jag också tillägga. Därför så fortsätter kyrkoåret just med detta. Vårt liv tillsammans med Gud och våra liv tillsammans med varandra. Och varje söndag har ju ett tema, en livsfråga till oss. Till exempel samhällsansvar, att leva tillsammans, att lyssna i tro, frälsningen, att inte döma, medmänniskan, döden och livet. Allt som handlar om ganska svåra saker ibland, men som är nödvändiga till en äkta gemenskap. Treenigheten är till för oss när vi vill leva en levande relation med Gud. Och på söndag är det ju att inte döma som tema. Det låter ju ganska självklart. Men vi dömer andra för att göra vår egen tillvaro ganska enkel och självklar. Vi delar in människor i kategorier och grupper för att få bättre koll. Rasismen är typisk. Mörkhyade människor är inte att lita på, säger en del. Och homosexuella lika så. Vi skapar fördomar som cementeras fast för att det är enkelt och bekvämt, en ordning på mina villkor. Just nu är det ganska tydligt i världen. Och även kristna samfund har den här ordningen att man måste tro på rätt sätt, det vill säga på mitt sätt för att passa in. Det skapar bara rädsla, otäcka känslor. Hycklare, säger Jesus, jag har ett annat räknesätt. Ska ni följa mig får ni tänka om. Jag kommer för att visa på frihet och ansvar, så håller ni på det här viset. Varför ser du flisan i din broders öga när du inte ser bjälken i ditt eget? Här har jag en bjälke och flisan är så liten så den syns inte. Jag knäppte händerna en gång och bad, gode Gud, ta bort flisan ur mitt öga. Jag blev blind för en kort stund och det sved till. Någonting får ut ur mig. Det var flisan, tänkte jag, men det var en stor bjälke. En bjälke finns ofta i hus, takbjälkar till exempel, som håller samman väggar och allting för att skydda huset. Och om det här håller samman mig med fördomar om andra, så måste det raseras på något vis för att jag ska kunna leva tillsammans med Jesus. Vi ser ibland på svenska säga att sopa rent framför egen dörr innan du sopar framför dina grannars. Och se här vad som ramlar ur mig, bjälken. Låt lögner och omänsklighet rasa och fyll mitt öga med hjärta och kärlek.
Och en gång så gjorde jag så här, att jag tog bjälken och kastade upp den till Gud och sa, förlåt mig. Och vet ni vad som hände då? Jo, det kom en liten ängel ner på papper. Och jag tog upp den och jag läste där det stod, Johan, väx upp. Och jag tackade Gud för att jag får växa upp tillsammans med honom. Vi ber. Jag står vid min lilla världs gräns. Mina tankar stänger in mig. Jag skulle vilja gå ut i frihet. Jesus säger, följ mig. Detta steg skulle jag vilja ta. Led mig så att jag hittar dig. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.